Viktigt är att ingen får skuggor i ansiktet och sånt där. Så det är viktigt då att få kameran på exakt den platsen den ska vara då. För annars kan man ju inte lägga in fönstren snyggt. Jag testar med en ljuskälla nu bara för att testa lite. Man mumlar lite, man pratar med sig själv när man fotograferar. Högskolan Väst är en väldigt modig högskola. Se om man kan göra det lite mjukare. Och det förstod jag när de ringde och bad mig att sätta upp alla mina bilder som av vissa är väldigt provocerande inne i studenternas område. I omklädningsrum, kafferum. Och jag förstod inte då riktigt att mina bilder skulle få den uppgiften. Jag skulle vilja att du är lite mer framåtlutad, mer intresserad. Bra. Och du tittar uppåt på professorn. Ja. Och där kommer du. Kommer jag. Och då vill jag att du behöver inte titta. Du kan titta upp i fjärran sådär. Ja, jag har en vision. Du har en vision. Höj huvudet lite till där. Precis. Se så du sträcker upp huvudet. Och nu intar ni den där. Ja, och så försök inte skratta då. Och sen ska din kropp fram och titta på honom. Och då ska du bakåt jättemycket där. Och då ska du åt det hållet bakåt. Och då ska ditt huvud vara nerfällt så sen. Så man ser det lite snett sådär. Och det har jag lärt mig här på Högskolan Väst. Att konstnärer och akademiker borde samarbeta mycket mer. Det är inte fel. Så nu ska vi ta... Väntar ni allihopa? Så kommer ni. Du kan gå däremellan. Precis, längre in. Tryck dig in. Nu kommer jag snart säga till och då ska du falla på riktigt. Att få den uppgiften att kunna lära ut det som är jättesvårt att lära sig genom text. Som kanske bara bilden klarar av. Så ja, jättebra. Nu ska jag bara titta igen. Att titta på annorlunda kroppar, att titta på det som inte är norm. Där syns ni jättefint. Nu börjar jag flåsa. Nu är koncentrationen. Nu faller du ner ännu mer. Ännu mer. Fall. Vision. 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 Sista snart. Det är klart. Ni är lediga. Det var ju helt grymt.